Nu närmast så ska vi ägna oss åt MeToo-kampanjen. Över hela världen så har ju kvinnor delat med sig av sexuella kränkningar och övergrepp under hashtaggen MeToo. Här i Sverige så har också debatten verkligen dragit igång och flera anklagelser riktas också mot olika mediepersoner. Inte minst en anställd här på TV4 har pekats ut. Vi kommer inte att namnge den här personen under det här inslaget, men vi har bjudit in Anna Rassner som är programchef på TV4 för att tala om detta. God morgon, välkommen hit. God morgon, tackar. Hur hanterar ni de här anklagelserna som har riktats mot en person här på TV4? De senaste dagarna så har det kommit väldigt mycket uppgifter, framförallt på sociala medier. Och vi har försökt sortera i det här vad som är fakta, vad som är nya uppgifter. Många uppgifter sträcker sig väldigt långt tillbaka i tiden, vilket gör att det är ännu svårare att avgöra vad som är fakta och vad som är rena rykten. Men vi försöker bilda oss en uppfattning om vad det här faktiskt handlar om för typ av anklagelser. Ja, vad vet ni då? Vi vet en del, som sagt, men just nu försöker vi också att tala med de som är involverade i det här. Och just nu känns det som att det är där man vill hålla den här diskussionen än så länge. Mm. Är det här nya uppgifter eller är det här sånt som ni har känt till tidigare? Det är både och, skulle jag säga. Mm. Vi har känt till saker, bland annat för 2 år sedan så uppmärksammades vi på att det var inte riktigt sunda arbetsförhållanden kring ett av de här programmen. Och vi vidtog då också åtgärder i form att vi tillsatte en utredning tillsammans med produktionsbolaget i det här fallet som gjorde en rejäl genomlysning av redaktionens arbete och fann också en del missförhållande. Och vi tog efter det åtgärder och det blev förändringar. Mm. Det finns rykten ute då, för det finns väldigt mycket olika fakta i omlopp, eller så att säga, eventuella fakta. Till exempel att en person ska ha fått pengar under bordet för att hålla tyst om trakasserier. Mm. Stämmer det också? Ja. Det stämmer inte. TV4 har inte betalat ut några pengar till någon för att tysta någonting. Mm. Och mig veteligen har även inte produktionsbolaget i det här fallet gjort det. Vi har inte hittat några sådana belägg för det. Så det är intressant att veta var den uppgiften kommer ifrån. Alltså, rent allmänt, hur ser du på den här historien helt enkelt? Tycker du att TV4 har agerat rimligt under årens lopp? Men om man ser hela kontexten till det här med MeToo-kampanjen och så vidare så tycker jag att det är fantastiskt att den sker. Det finns en enorm kraft i den och den visar ju också att det här är liksom inte ett enskilt problem för TV4 eller för den här branschen utan det är liksom ett samhällsproblem. Och därför välkomnar jag den här diskussionen som det drar med sig. Om det sen innebär att vi behöver göra ännu mer åtgärder kring det här, då får vi göra det. Mm. Nu växer kraven på att någonting ska hända förstås när det här blir så stort som det har blivit. Så vad händer nu från TV4? Nej, vi fortsätter ju det här arbetet med att försöka förstå själva vad som är vad i det här och ta ställning till både nya uppgifter och gamla uppgifter. Och sen så får vi utifrån det välja väg. Kan du motivera varför vi väljer att inte namnge den här personen? Varför TV4 och nyheten här väljer att inte namnge? Mm. Jag tror att nu är inte det mitt beslut som ansvarig utgivare för nyheterna, utan det är ju Viveka Hansson. Men det är ju inte så per automatik att bara för att en massa människor skriver saker på sociala medier och hävdar att det här har hänt mig. Det kan mycket väl vara sant, vilket det säkert är, och det är fruktansvärda saker som kommer fram. Men det betyder inte per automatik att medier ska namnge den här personen. Det finns ju en rättslig process kring det här och det finns pressetiska regler som ligger bakom namn- och bildpublikationer. Och jag känner i den här debatten som kommer i det här att det finns ganska låga kunskaper bland väldigt många om vad som avgör om man namnpublicerar någon eller inte. Så den diskussionen, att den växer i samband med det här, är också väldigt välkommet. Vi tackar så mycket för det.